always liked working with you, Winston. No awkward small talk. Tycker du också om att jobba med Winston, Emanuel? Oh. Det är fit. Om man är en fit ninja så gör man det. Så det betyder kanske att du är en fit ninja. No, skotersprayen! What the fuck! Coolast jag varit med om, jag har aldrig sett någon förut och jag har gått ryggen av skotersprayen! Hur har du skotersprayen? Hej!